Tack för att du lämnade Kenya och vännerna och jobbet och allting för att flytta hit med mig. Det betyder verkligen jättemycket. Jag älskar dig för det. Och jag älskar dig. Jag kommer. Jobbet, alla vänner, allting för att flytta hit med mig. Jag vet att jag älskar Ida och jag vet vad du är på väg att göra just nu, så lyssna på mig. Just nu står en händelseman där ute och pratar med henne. Hon kommer gå härifrån och du kommer aldrig att få se henne igen. Så gå ut och smäll till honom. Men hur ska jag... Jag har inte tid att förklara. Om du verkligen vill lyfta dig med henne så gör det som jag har sagt nu. Gå! Gå! Håll dig borta från henne. Men vad gör du? Kom, vi går! Nej. Vi går! Nej. Går sa jag, vi går! Är du här nu? Var har du varit? Vad menar du? Du har varit borta en hel vecka. Är du sjuk? Du sa att du skulle kolla julen. Men du kanske var med Malin istället. Jag såg din sms med Malin. Sam, jag vet att du ligger med henne. Och bara för att jag inte kan röra benen så betyder det inte att jag inte kan göra sånt också.
Får du göra vad fan du vill? Jag kan ändå inte lämna lägenheten. Bilolyckan. Sen vi kunde haft en liten treåring springande här. Ida! Vi måste åka nu. Ta det lugnt, jag ska precis ta graviditetstestet. Ja, men ta det sen istället. Vi kan inte komma för sent till begravningen. Fan, går du? Jag kommer om 2 minuter. Om du inte kommer då får du fan mitt hus. Vad fan är det där? Det är din frukost. Min riddare. Vad fan ligger en napp på bordet för? Det kallas. Kalle? Men kommer du inte ihåg att de sossjävlarna har ju... De har tagit honom nu. Tack för att du fixade till mig igår. Jag behövde det verkligen med all skit som har varit om det. När var mötet då, min prinsessa? Jaså, Susanne? Och var är Ida? Kan inte du berätta vad hon har sagt till dig sedan olyckan? Det är konfidentiellt. Och det vet du. Du måste ha den nedskrivet någonstans, eller hur? Vi har en mapp på henne. Och på dig. Ja, Lars Berg. Jo. Ja, men det måste bokas in. I samband med en svår förlossning gick patienten in i en förlossningsdepression. En bilolycka där patientens man var inblandad kan också ha påverkat det hastiga insjuknandet. Patienten lever nu i ett högst destruktivt förhållande. Som försvarsmekanism har patienten tagit sin tillflykt till narkotika. Hon är även offer för regelbunden misshandel från makens sida. Makens tendenser till våldsbeteende framkom första gången tydligt i ett oprovocerat slagsmål på en restaurang. Ida! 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 Hallå! Ida! Ida! Thank you.
Vad är du här? Vad fan är du? Helvete! Ut med dig! Jag sa ut! Vad fan är du dum i? Ut med dig! Ut för satan! Fortsätter vara med Sam. Så kunde bli en knarkare. Barnlös, misshandlad av honom. Så gå härifrån. Vad fan säger du? Och fortsätter du vara med honom. Så dödar jag honom.